I den här lådan så har vi en kub som är dyrare än min första bil. Men först ska vi ta en titt på den billigaste kuben. Om du frågar vilken kubare som helst så har de säkert något sånt här. En gammal Rubiks kub som de hade gett till dig helt gratis. Men idag ska vi titta på den billigaste kuben som du faktiskt kan köpa. Och det ska vi göra genom att dra till Kubos. Jag hittade den här kuben för 59 kronor. Det här är en Warrior S. Är det den billigaste Rubiks kub man kan köpa här? Alltså ish, men man kan också köpa något vi kallar fyndvaror. Följ med. Den här exempelvis. En Yushin 3x3. Den är svart med sån här tile istället för klistermärken. Men den är öppnad och returnerad av en kund. Daniel, hur mycket kostar den? Oh, 29 för mig. Bra pris. Nu har jag hittat mig till Gunhyllan. Det här är de lyxigaste och dyraste kuberna. En rad här kostar över 10 000 kronor. Men Daniel, vilken är den dyraste kuben? Här är Gun 14. Det här är den absolut dyraste 3x3 tävlingskuben som du kan köpa. Kuben kostar cirka 1000 kronor. Det är helt otroligt. Och varför behöver den här kuben vara så dyr? Jo, vi kan sätta kuben på test. Daniel, hur snabbt kan du lösa den där? Jag borde kunna lösa den här på dryga 10 sekunder. Men vi gör ett försök. Ska det bli dyrare så måste vi lägga på fler sidor. Det här är en 12-sidig kub som kallas för Gigaminx. Den har väldigt många bitar, men det här är en billig kub i förhållande till det vi ska ta en titt på nu. Låt mig introducera Petaminxen. Det här är en galen kub. Den har 12 sidor och 9 lager. Den här går för 2500 kronor. Men det blir större än så. Den här kuben går för hela 4000 kronor. Den här har 11 lager. Tänk dig hur lång tid det skulle ta att lösa den här. Specialkuber då? Jo, det finns några riktigt dyra. Det här är den dyraste vi har. Och kolla på den här kuben. Den är så cool. Det här är en av mina favoritkuber någonsin. Den är en modifikation på en 5x5. Men den är ändå så otroligt stor. För man har tagit en 5x5 och så har man förlängt bitarna på en massa lager. Så den här ser knappt ut som en 5x5. Och det här är en shapeshifter som totalt ändrar form. Och sen är målet att få tillbaka den här till formen av en kub igen. Och det här är ett extremt svårt pussel. Jag påstår att den här är svårare än de här gigantiska kuberna som jag precis visade dig alldeles nyss. Så den är riktigt cool. Men för att det ska bli dyrare så måste vi åter tillbaka till de kubformade kuberna. Det här är en jätte som kostar nästan 2000 kronor. Och det är på grund av de stora bitarna förstås. Men vi ska vidare till finalen, den absolut dyraste kuben. Och där är det istället otroligt små bitar. Nu kör vi. Okej, det är dags för den dyraste kuben man kan köpa på Kubos. Det här är en 10 000 kroners kub. Låt oss ta en närmare titt. Här har vi den. Det här är Sheng Shao's 19x19. Den här kuben är så cool. Den här kuben har nästan 400 bitar på varje sida. Och självklart så kan du vrida på den här jätten. Det är lite svårt ibland för att det är så många bitar som alla måste ligga i linje med varann innan det ska gå. Så det här är inte något som man gör snabbt utan det kommer ta sin lilla tid om man vill ge sig på den här. Men som du ser så passar den ändå bra i händerna. Den är inte så gigantisk till storleken utan mest gigantisk till antalet bitar. Och nu kanske du frågar dig, är det verkligen någon som köper den här? Och svaret är ja, vi säljer ungefär 2 av de här per år. Så det finns verkligen pusselentusiaster där ute som är villiga att betala 10 000 kronor för en Rubiks kub. Vad säger du? Hade du köpt den?